Ja, grundfrågan till dig är väl... jag vill bara be dig om, till att börja med, dina reaktioner på den studie som har gjorts. De studier du just har presenterat. Så, kan vi ta det där. Men det är väl gammal, en ganska förväntad bild, tycker jag. Jag tycker inte kanske att uttrycket invandringskritiskt är ett bra begrepp. Det kan man vara utan att samtidigt distribuera allt det här, så att hatet, hotet, felaktigheterna. Så det tycker jag är, det tror jag är farlig, om man använder uttrycket så tror jag att det är farlig normförskjutning. Då kommer man stå här nästa år och prata om så här, migrationsdebatterande sajter eller någonting sånt. Så det tycker jag inte, men i huvudsak så tycker jag att den här bilden stämmer ungefär det som vi har kan väntat oss. De här aktörerna känner till de regler som gäller för en seriös nyhetsmedling och opinionsbildning, väljer att avstrunta i det. Det är blandas sanningar med halvsanningar, direkta lögner. Det är liksom ett sammelsurium av information som ju har en sån här politisk agenda. Det är ju rena propagandasajter som ju inte kan jämföras med liksom etablerade journalistiska medier. Och inget av det är nytt, och det bekräftas i den här, vad heter det, de här studierna. Och bevekelsegrunderna för att göra de här studierna är ju antingen att man är så att säga politiskt övertygad om någon sorts främlingsideologi och vill övertyga andra, eller vill man mobilisera sina egna, eller ser man bara opportunist och vill tjäna pengar. Och den typen av så att säga yttringar kommer man ju alltid att ha, och idag så riktar sig den kraften mot invandrare, flyktingar, och i andra tider så riktar det sig mot människor som är handikappade eller har andra funktionshinder. Vilken betydelse skulle du säga, jag började med att se att det här ändå är ganska, alltså, över den svenska mediemarknaden, ganska avvikande att det finns en sån flora ändå med så pass mycket. Men hur skulle du se, vad betyder de här sajterna? Men det har sin betydelse på flera sätt. Det är naturligtvis ett samhällsproblem om vi får en grupp mediekonsumenter som väljer att forma sin bild av Sverige och de utmaningar som Sverige och Europa står inför på de här sajterna. När så att säga, snart sagt alla så att säga, seriösa debattörer, forskare, politiker, journalister, människor som jobbar med de här frågorna avfärdar den grundbild som ges på de här sajterna. Det är klart att det är ett demokratiskt problem om människor då väljer de här sajterna som sin informationskälla. Då urholkar man ju det så att säga samhällskontrakt som vi har, som bygger på så att säga transparens med offentlighetsprincipen, stor tillgänglighet till etablerade medier sedan 200-250 år tillbaka. Ett samhälle som låg grad av så här, korruption, relativt stor tilltro till samhällsinstitutioner som kan vara lagstiftare, myndigheter, medier. Den tilltron har uppstått efter att vi har en sorts gemensam uppfattning om vad vi säger i den offentliga debatten, och en trovärdighet i att det finns ett ansvarsutkrävande. Och vad man säger, Lars, om man då så där, utmanar den på saklig grund, då tycker jag att då är det bra. Då är vi det kriteriet som vi kan kalla för mediekritik eller kritik mot så där, politiker och författare. Men om man gör det med hat och hot, och om man gör det med felaktiga uppgifter, då är det klart att det är ett problem om människor väljer att tro det. Och varför, tror du, har vi den här utmaningen på just det här politikområdet? Handlar det om hur medierna hanterat det? Handlar det om hur politiker hanterat det? Handlar det om vad heter han? Jag tror nog att det finns opinionsyttringar i den allmänna debatten som där olika intressegrupper kan ifrågasätta den uppfattning som medier, myndigheter och opinionsbildare sprider. Det kan handla om så att säga extremistiska fotbollssupportrar som ifrågasätter varför polisen överhuvudtaget ska befinna sig på en allmän plats eller en arena, trots att de smäller av bengaler i huvudet på 11-åriga barn. I den ena änden, och i den andra änden har vi här. Så jag tror att det i sig tror inte jag är konstigt. Men det uppstår väl, den här typen av populism, den uppstår väl i tider när folk är frågande, när samhället ställs inför svåra prövningar. Och det är ingen som förnekar de utmaningar som så att säga, de så att säga, västerländska demokratierna står inför nu med så att säga, krigen i Mellanöstern och flyktingkrisen här. Men lösningarna kanske inte finns på hatsajterna. Då ska jag be Jean-Fric komma hit.
som driver, kan man väl säga, nyheter idag. En av de undersökta sajterna. Jag tänkte ställa samma fråga till dig. Varför har vi den här alltså ändå livaktiga och uppenbarligen välbesökta floran av invandringskritiska sajter, hatsajter, vad vi väljer att beteckna dem som? Prata gärna i micken så fastnar du på bandet. Nej, hallå. Men jag tycker det är absolut. Prata på. Du knackar desperat. Jag tror det alltid har funnits en ganska bred flora av olika sajter och medier genom alla tider. Man ska komma ihåg Aftonbladet, Satan en gång i tiden, måste ju vara en jätta. Dåvarande myndigheter gjorde allt för att stänga ner den här sajten, tidningen ska jag säga. Sattes upp mot dåvarande myndigheterna. Det gavs en ny utgåva av Aftonbladet, hette det gång på gång. Innan liksom makthavarna tillät denna. Jag tror vi ser lite liknande sak som upprepas igen. Vi har en väldigt stor samhällsomvälvande debatt om man pratar om migration. Och den går väldigt djupt i värderingar i samhället. Vad kan man prata om? Vilka frågeställningar är legitima? Vad är inte legitimt? Vilken bild av verkligheten vill vi ge? Och här är en jättestor konflikt som sker i samhället nu. Alltså, du ser dig som en yttrandefrihetskämpe som har hjärta här? Jag ser mig som en profitör på, jag ska inte använda något elakt ord, men ja, jag jagar klick helt enkelt. Som det heter 24 och alla andra, det är ett sånt intresse. Men ska man växa idag som en mediesajt så tror jag att man måste nog någonstans försöka fånga upp den här debatten och kunna göra det på ett vettigt sätt. Jag har ju lite invändningar mot den här studien, och det är just att man klumpar ihop då min sajt då kanske med avpixlat. Jag anser att det är rena latrintunnan, det är ingen sajt jag överhuvudtaget vill ha att göra. Det har ju varit väldigt tydligt med länge. Likaså med många av andra sajter exponerat och så vidare. Vi är med i pressetiska systemet. Vi ringer upp människor, är någon utpekad så får de komma till tal, så vi är noga med faktauppgifter. Sen kör vi kvällstidningsstyrk givetvis, vi kan sätta lite här med Jesus jävla rubriker och så vidare. Det, så som ser bra, så vi håller en mix också på sajten. Jag skulle inte heller säga att vi är invandringskritiska, så att vi är helt neutrala till invandring. Vad vi däremot belyser det hur man pratar om saker. Berättar man hela sanningen, kan man lita på Dagens Nyheter när de påstår att Sandviken tjänar en halv miljard? Nej, det kan man inte. Det finns flera exempel där stora etablerade aktörer ljuger medvetet i princip. Det är väldigt enkelt att kolla en sån sak. Du menar att ni kommer till invandringsfrågan, migrationsfrågan via mediekritiken? Ja, alltså, om vi säger så här, från mitt perspektiv när jag ser den här debatten, så säger jag att det här som engagerar människor. Det kanske har ni sagt, om ni även pratar med Thomas Mattsson eller någon annan, så kan man säga som Expressens slogan är berättande som berör. Man vill ha något som engagerar människor. Och idag så fungerar ju medielogiken att vi har mycket delningar i sociala medier. Det ska vara något som är relevant för människor. Där är den här debatten har varit länge och den blir allt mer relevant. Det är väl kanske någon slags crescendo nu i den här samhällsdiskussionen. Där vill vi såklart vara med och påverka. Men jag vill också inflika. Vi kan ta ett exempel som är morden på Ikea, var om ni kommer ihåg den. Det gick ju rykten direkt att det var muslimer som hade huggt halsen av de här och hela den här biten. Det var en enda medie i Sverige som kollade upp ett av de här ryktena, gick till källan och tog reda på att det var helt falskt, det var spekulation om någon som hade bara sett en bild. Det var vi som gjorde det. Ingen annan sajt tog upp det. Jag vet att till exempel Peter Wolodarski klagade över det, men hans egen tidning gjorde ingen ansträngning, det gjorde vi. Det var likadant exempel i Trollhättan, man påstod att efter en bild som publicerades i Expressen så var det invandrare och de hade skägg och grejer och stod med fingret upp så här i luften och att det här var sympati för Islamiska staten. Det slog jag också hål på, jag ringde upp och kontaktade dem och kunder, de hade ingenting med det att göra, enbart jag som tog bilden. Thomas Mattsson, är det den här bilden du har om vi heter idag att det är en mediekritisk konkurrent på liksom klickjaktmarknaden? Nej, jag tror att jag vänder mig mot flera av de här beskrivningarna. Jag tror inte det lönar sig att i sak gå igenom de här olika sajternas publiceringar. Men jag tror att grundfrågan om man kan i framväxten av hat- och hotsajter, aggressionssajter eller vad man väljer kallar dem, om man där kan se en utveckling där mediemarknaden riktas om
Och då gör jag jämförelse med Aftonbladet, så tycker jag att jag vänder mig mot den beskrivningen. För att så vitt känt idag så etablerades ju inte Aftonbladet med hat och hot och lögner, utan med samhällskritik mot en rådande ordning. Så jag tycker att det blir en halsbrytande jämförelse att jämföra de här, så att säga, sajterna som ju sprider främlingsfientlighet och rasism med Aftonbladet som kritiserade, så att säga, det offentliga styret av Sverige. Men jag tror att det är viktigt, jag står inte här, jag argumenterar inte för att man ska förbjuda de här sajterna. Det tror jag är viktigt, att för du frågar här, är du yttrandefrihetskämpe, frågar du Shanghai. Det tycker jag, vi firar ju 250-årsjubileet i år av Sverige, av världens äldsta tryckfrihetsförordning i Sverige. Det är klart att om det är lagligt att publicera opinionsyttringar och uppgifter, så ska man få göra det. Däremot så kan man ju möjligen tycka då som publicist att polis, åklagare och justitiekansler borde ha både effektiv lagstiftning och tillgång till erforderliga resurser för att beivra de uppenbara brott som publiceras här. Och det säger de ju själva, det har de inte idag. Och det är klart att då kan man ju förstå om människor känner starkt i en politisk fråga, och om människor får uppmärksamhet, kanske till och med tjäna pengar på att skriva hat, hot och lögner, och samhället inte beivrar det. Då är det inte så konstigt att den marknaden växer fram. Det finns ju många områden, det behöver inte vara politikområden, det finns ju många områden där jag ska säga, om vi har en graserande brottslighet som genererar pengar till de som bedriver den verksamheten, om samhället inte ingriper, det är klart att den kommer att växa. Det är ju inte politik, det är ju snarast kapitalism. Så. Men om man jämför alltså svensk mediemarknad med, vi behöver inte gå längre än till Danmark kanske, för att se etablerade medier som i någon mening plockat upp, Extrabladet har ibland artiklar, rubriker som i Sverige hittas främst på den här typen av sajter. Vi kan titta på, ja, men Daily Express har haft i Storbritannien haft slående rubriker om ja, inte minst om romer tidigare under den diskussionen. Vad är det som har gjort att svensk mediemarknad ser så annorlunda ut? Och har det påverkat, tror du, framväxten av de här sajterna? Men jag tror att det är så här att vi har ju inte bara när det gäller frågan om integration en helt annan, så att säga, debatttradition här i Sverige. Och vi har också en mycket, mycket återhållsam presstik i sett ett internationellt perspektiv. Vi har en generös tryckfrihetsförordning och yttrandefrihetsgrundlag som gör det möjligt att publicera väldigt, väldigt mycket. Men medierna, mediekonsumenterna och de som fattar beslut om lagstiftningen har ju valt att tycka fram till nu, när vi ser framväxten av andra aktörer, att det offentliga samtalet inte behöver, så att säga, försmutsas av den här typen av yttringar. Man behöver ju inte gå särskilt långt till, man kan ju bara googla några, om det är tidningstitlar eller journalisters namn eller kända politiker, så vet man vad som står om dem. Och det är klart att i en tid då den här typen av, så att säga, undervegetationsåsikter klottrades på toaletter, på bensinstationer, då var inte spridningen så stor. Men idag är den ju det, i vissa kretsar, och det är ett allvarligt problem för samhället. Lämnar traditionella medier därmed en marknadsblock? Som man inte gör i andra länder. Och vad får jag, tror, fast jag har svårt att se Dagens Nyheter liksom publicera påhitt och personnummer på journalister, ja. Uppmaningar till hembesök och fysiskt våld och dödshot och sånt. Jag tror inte man vill se det i Svenska Dagbladet eller på Sverige, höra det i Sveriges Radio. Nej, man inte går hela vägen dit, ja, dagar, utan tittar på vad det Extrabladet, alltså, skulle göra till exempel. Men jag tror man måste vara tydlig med att det är ju det klimatet man skapar. Man kan inte bedriva den här typen av, så att säga, populistisk, främlingsfientlig opinionsbildning utan att också ta ansvar för vad den, så att säga, outbildade, kanske politiskt ointresserade, inte så pålästa målgrupper som vänder sig till, vad den faktiskt gör med den informationen. Vi vet ju från hemska händelser hur de som har utfört de dåden mot, så att säga, ungdomar, invandrare, hur de har motiverat sig själva. Hur de har sökt sig till den här typen av miljö på nätet där man har fått sin världsbild bekräftad. Så det är klart att det är ett allvarligt problem.
Jean-Fric, vad är din kommentar till det? Jag tänker så här, om jag ska på något sätt kommentera det, så undrar jag, Thomas, har du något exempel på hat eller hot på nyheter idag? Någonting som vi har skrivit eller refererat till andra sajter? Jag har massor av exempel på felaktigheter på Nytt idag, men jag tycker inte det är intressant. Ja, den, jag tycker du bara nämna något, för jag tror att du ljuger. Ja, okej. Okay. Kom med ett exempel. Jag tycker inte att det är så intressant att referera dem. Jag tror var och en här inne vet. Jag har inget exempel. Jag har jättemånga exempel. Jag har det. Din senaste artikel till exempel var ju fel. Men det är så att du hade fel redan i rubriken där. Du skrev ju tre ord och sen var det fel om den händelsen du skrev förra veckan. Så det är klart att det är hela tiden så, men jag tror att utmaningen för oss etablerade medier, det är ju hur vi ska nå den här. Så hatsajterna är vad de är, så att säga. Och man tycker man skulle beivra den brottslighet som bevis där, men jag tycker inte man ska förbjuda, så att säga, opinionsbildning som är laglig. Men frågan, den stora frågan som är viktig för Sverige och för så att säga, debatten och för medierna, det är hur når de etablerade medierna, de här människorna? Jag skulle kunna ta ett exempel. Det var inte så länge sedan Expressen slog upp en artikel på helsvart så här. Sajter som sprider hat eller hot. Jag kommer inte ihåg exakt formuleringen, men det var den här retoriken. Och då nämndes nyheter idag. Det motiverades med att vi gjort en artikel om att rikspolischef Dan Eliasson mötte väldigt hård kritik därför att han i en tv-studio på morgonen då hade ömmat väldigt mycket. Ni vet det här mordet på Alexandra, så var väldigt uppmärksamma. Då hade Eliasson ömmat för mördaren. Och då skrev vi om det att han mötte väldigt hård kritik i sociala medier för därför man tyckte att det var märkligt att en polischef bryser ner och mördar eller så man uppfattade honom. Det var motivering för att vi var hatsajt eller vad det nu var för något. Tre dagar senare tror jag det var så publicerade Expressen själva en debattartikel från en polis i Göteborg som kritiserar Eliasson av exakt samma anledning. Sen följer man upp med en artikel om att debattartikeln blev hyllad och fick jättestor spridning och jätteomtyck. Så då har vi ett sådant konkret exempel. Om jag berättar en sak, torrt och enkelt, då är vi hatsajt. När Expressen gör det, då är det hyllat och folk gillar det hela den biten. Jag menar, jag har flera sådana här på ett rent hyckleri, om man säger. Det blir väldigt svårt. Saknar, Thomas, bevakningen, beskrivningen av dessa sajter i traditionella medier nyanser? Det är väl ett sätt att uttrycka det Frank säger, att alla betecknas lika oavsett om de är liksom nazistiska sajter eller om de gör anspråk på någon slags journalistisk liksom, trovärdighet. Jag tror att det saknas ansvarsutkrävande. Alltså, om det här hade varit politiska, så att säga, rörelser, det är det ju. Det är ju propaganda det här, men om det här hade varit politiska rörelser som aspirerade inte bara på att få klick och tjäna pengar, som Jean-Fric säger, har som, det är hans bevekelsegrund, men om det här hade varit rörelser som aspirerade på platser i parlamentariska församlingar, då hade man synliggjort människorna bakom mycket mer vad som kanske gör idag. Det kanske är ett problem att vi idag, vilket vi ser på siffrorna, stannar kanske vid beskrivningen av de här sajterna och sätter epiteten på dem. Vi har sett olika rapporteringar om vilka som står bakom de här sajterna och forskningen här bidrar ju till ökad insyn i det, men det är klart att man kanske skulle synliggöra det mer. Det skulle man ju ha gjort om det här var företag som tjänade pengar på det sättet eller om det hade varit politiska partier. Jag tänkte be Kristoffer Holt komma upp här också. Och vad ser du för effekter på i förlängning för det offentliga samtalet, hur har det påverkats av förekomsten av de här sajterna? Vad säger du om det? Kan vi... Det är ju ingenting jag har studerat i det här. Men har du några reflektioner om det? Det är nästa steg i min forskning. Alltså nu har jag börjat titta på det som finns, försöka studera dem förutsättningslöst och beskriva motiv och utgångspunkter. Nästa steg är att gå vidare och titta på ja, hur påverkar detta då den mediala omgivningen, påverkar det offentliga samtalet. Sen kan man ju tycka en väldigt massa saker. Om jag tvingar dig jag vet att jag sitter hårt inne för forskare, men jag tvingar dig ändå att göra en reflektion. Nej, men alltså jag tycker att vi kan se en tråkig utveckling i det svenska offentliga samtalet. Det går väldigt mycket mer mot känsloargument, det blir mer polariserat, det blir mer samlöda. Det är min uppfattning.
Och jag tycker det hänger ihop med att man gärna är onyanserad och inte har den här ambitionen som en forskare kanske har. Jag vill säga att jag tycker det är viktigt att påpeka att jag är forskare. Mats, du är publicist. Du talar på ett visst sätt, jag talar på ett annat sätt när jag närmar mig studieobjekt. Det bör vi göra. Och till Charing vill jag också säga att jag förstår att du tycker att det är jobbigt att bli hopklumpad. Och det vet jag att många andra, och jag har försökt undvika det genom att skapa den här benämningen och sen tala om att det finns en stor spridning i det. Anledningen till att du ingår i min studie är att jag har gjort kvalitativa analyser som förstudier till när jag har valt ut på olika sajter. Och det tittar på, förekommer den här typen av perspektiv på den här sajten? Ja, där är det något som karakteriseras? Ja, det finns ändå mycket innehåll på nyheter idag där ett invandringskritiskt perspektiv framförs. Det kan du väl ändå hålla med? Ja, eller debatten om invandring, ja, kan man väl säga. Precis, och alltså jag hittade ju er via andra sajter. Jag förstår vad du menar. Jag tycker det är jätteviktigt att man är nyanserad och att man skiljer mellan Nordfront och nyheter idag. Det är inte samma sak. Och kan vi inte göra den diskussionen, då blir debatten väldigt konstig. Tycker jag i alla fall. Jean-Claude, vad tror du har varit effekten av dessa sajter på det offentliga samtalet? Jag tror att tittar man på avpixlat exponering på vissa här, så har det väl förroat debattklimatet. Det blir väldigt mycket trams. Även jag får hat och hot mig av vissa människor som tycker att jag är alldeles för PK och jag säljer mig till jag vet inte vad och får höra en massa saker. Så jag blir angripen från två håll liksom, med massa beskyllningar. Så att jag vet inte, jag har väl lyckats parkera mig någonstans där. Så att, nej, man skulle behöva höja nivån på de här sajterna kan jag tycka, om man nu ska ha ett existensberättigande i någon mening. Därför att det finns flera exempel på, jag vet Avpixlat har publicerat saker som är ren lögn och det har varit jätteenkelt att visa. Och då menar jag inte så här att det är någon nyansskillnad hur man tolkar situation, utan ganska så rejäla faktapåståenden som har varit helt gripet i luften. Och det gör ju en slags, det finns ju en svans som tror på vad som skrivs så att säga, är helt okritiska. Men sen tror jag också att man blandar gärna ihop, får man då kritik som en stor medieaktör och den är väl underbyggd. Om ni såg det här med Kungsträdgården och DN, det var jag som var ute och det blev ett väldans liv över det. Inte en enda svensk medie kontaktade mig för att fråga liksom mitt material när jag la upp detta. Norska journalistförbundet däremot gjorde det. Pratade med mina källor och gick igenom det materialet jag hade alltihopa, publicerade en lång artikel och fastslå precis det som jag hade publicerat. Ingen i Sverige nämnde det, bara knäpptyst. Och jag tror det visar någonting. Samtidigt så var det ju inte tyst i sakfrågan. Absolut, men även ditt program fegade, för i Sveriges Radio medierna vågade ni ens inte nämna nyheter idag, än mindre tala med mig om det. Jag vet att du inte var med, men jag kommer inte ihåg hur det övrigt såg ut. Ja, jag sa det på nätet, sa man. Thomas, du har delvis svarat på detta redan, alltså vilken effekt det här har haft på samtalsklimatet, men några av Ja, men det har ju naturligtvis förråts, och det är klart att om man, jag kan väl föreställa mig att det finns människor som skulle vilja engagera sig politiskt i de här frågorna och andra frågor, men som när man ställs inför vad som kan publiceras på den här typen av sajter faktiskt tvekar att göra det. Och det är klart att då är det ett otroligt allvarligt samhällsproblem. Det påverkar enskilda skribenter, journalister som utsätts för det här hotet, inte för att man avstår från att publicera, utan att det tar tid och kraft och orsakar kostnader att säkra så att säga, medarbetarnas arbetsmiljö eller redaktionella lokaler eller vad det kan handla om. Man behöver inte gå särskilt långt. Alltså man behöver inte gå särskilt djupt för att liksom exemplifiera med liksom hat och hot, utan det räcker att man går in på de här sajterna och så skriver man in några kända namn eller kända så att säga, medieföretagsnamn, så ser man redan i första liksom, artikeln. Jag tror att i första träffen på Avpixlat så står det att jag är främlingsfientlig och rasist, och Expressen beskrivs som en vänstertidning på de olika sajterna. Man behöver inte ens komma till hat och hot för att konstatera att det liksom är, och det här vet ju naturligtvis de som skriver på den här sajten, att det här är direkt påhitt. Men man kan ju skriva det för att den som läser detta inte vet bättre, tyvärr. Så att det är klart att
Jag tror att det är så, att man vet inte bättre. Jag tror att det läst, man läser de här sajterna. Som Kalanka med typ så här. Eller vadå? Jag är väl medveten om att det är en partisk bild av verkligheten. Ja, det är klart. Så kan det naturligtvis, det finns säkert, jag tror att man kan klumpa ihop den här publiken till en individ. Men det är väldigt kort om man vill så att säga, informera sig om samhällsfrågor, och det här är en viktig debatt, debatten om migrationen, då kan man tycka att det är lite konstigt om man så att säga, medvetet söker sig till källor, om man nu också är medveten om att de är partiska och oriktiga och kanske till och med främlingsfientliga och i viss mån sprider olagligheter. Och där tycker jag så här att jag är inte så, kanske så jätteupptagen av själva sajterna i sig och de som driver dem, den typen av så populister kommer alltid finnas. Men som mediekonsument har man ett stort ansvar. Alltså man har som medborgare när man gör ett ansvar att också hålla sig informerad, söka fakta och söka information. Och då kan man välja från olika källor, men det är allvarligt om man skapar sig en samhällsbild utifrån de här uppgifterna som sprids där, istället för att lyssna på Dagens Eko eller läsa upp sådana nya tidning eller vad man nu kan göra för att få en mer saklig information. Alltså, det finns ju, som Kristoffer visade här, både mediekritik och mediemisstro, där ett nyckelbegrepp är mörkande, att det finns uppgifter som inte lämnas i traditionella medier. Om man tar det där ett steg vidare, så vi är ju, jag tror att de flesta medier i Sverige idag har en ganska gemensam tolkning, alltså de traditionella medierna har en gemensam tolkning av tionde punkten i pressetiska reglerna, som handlar om att man utgår mitt eget minne här lite, men alltså, man ska inte uppge bland annat en persons etnicitet när det inte är relevant i sammanhanget och är missaktande. Ja, religiös hem. Ja, det finns en hel katalog där, men med etnicitet. Anklagelsen går ju på de här sajterna som jag fattar långt utöver det. Att det handlar inte om etisk försiktighet med enskildas integritet, utan det handlar om ett försvar för en hel politik. Vad är din kommentar till, om vi tar helt enkelt den anklagelsen om mörkande? Vad säger du? Den kommer sig ur att man har fundamentalt olika uppfattningar om konsekvensneutralitet, pressetik, tryckfrihetsrätt, om man ska ta det till det yttersta. Det finns de som tycker att allt ska publiceras. Och sen finns det de som tycker att nej, vi har en lagstiftning, vi har en grundlag, vi har pressetiska regler. Vi har som publicister en värdegrund och vi har ett ansvar som ansvarig utgivare ytterst, men också som enskild reporter. Att vi inte sprider uppfattningar som kan skapa myter, fördomar och inte heller orsaka onödig publicitetsskada. Men jag tycker inte att man utifrån den katalogen av begränsningar, om man säger så, som jag nu listade, kan dra slutsatsen att det som de facto sen publiceras i tidningar, radio, tv och sajter, att det skulle liksom vara ett koncentrat av någonting som är mörkat. För jag tror att vi kan prata om många exempel där det är alltså uppenbart att det inte mörkas. Det är en helt häpnadsväckande bild som skrivs. Jag får mejl där det påstår så här: ni skriver aldrig om det är någon invandrare som begått något brott. Och det kan man få samma dag som vi publicerar 30 namn och bild på ISIS-terrorister. Det finns ingen helst koppling mellan den här uppfattningen om etablerade medier och det som de facto publiceras. Och det är klart att då tror jag, då uppstår förmodligen en förtroendeklyfta. Å ena sidan sitter de här människorna och tror på det de skriver, och de förstärks i den uppfattningen av hat- och hotsajter. Och så skickar de in sin mediekritik till radiostationer och tv-kanaler och tidningar. Och i andra änden sitter det publicister och vet redan när man öppnar mejlet att det som påstås här är inte sant. Det är klart att där uppstår och den bidrar de här hat- och hotsajterna till att skapa den klyftan. Den tror jag är farlig över tid. Jag ska svara på samma fråga i din bild och sen lämna öppet för frågor från publiken. Då behöver vi kanske skicka ut en mikro, Ola. Ska vi visa någon Thomas Mix så kan vi dela. Mörkar, ja, det traditionella medier. Jag kan instämma i mycket av det som Thomas säger, det kan jag göra. Det för att många tror att medier med medvetet ljug eller så här, och det finns ingen sanning i det. Det finns liksom ingen konspiration eller något, men en del liksom har fått en sån bild felaktigt.
En gång har jag påstått att en medie mörkade och då visade jag det med råge. Då hade jag verkligen på fötterna och visade det. Du tänker på Kunstigården? Precis. Det enda gången jag tror jag, som jag kan minnas. Och där är det ju väldigt... Alltså... Där det hade... förnekar ju det att det var aktivt med det. Ja, men genom att intervjua sig själva. Då vågar jag inte svara på våra frågor. Inte när norska journalistförbundet kontaktade ingen. Utan de intervjuade sig själva. Då svarade på mediernas frågor. Ni kunde ha kontaktat mig innan, så skulle ni fått lite annat att fråga dem, så hade det blivit jobbigare för dem. Skitsamma. Jag undrar det. Ja. Mm. Okej. Okay. Men och det är också väldigt noga, så det finns en stor diskrepans. Därför den kritiken Thomas säger, det är ungefär samma som jag skulle beskriva avpixlat eller exponerat och så vidare på den kanten. Jag håller med om den bilden. Jag får också så här, när jag skriver en del saker, liksom jag intervjuade ut en positiv grej om min imam, var han nu var någonstans, för det gick ett rykte om att det var ISIS-terrorister någonstans. Och så lät jag dem komma till tal, så berättade det, verkade rätt lugnt, det fanns inga grunder för det. Fick jag massa mejl också att jag mörkar och inte vill berätta sanningen och så vidare. Så jag känner igen det. Ett polariserat samtalsklimat i denna fråga. Maria, skickar du runt micken till... vem vill ställa en fråga? Nu blev jag lite häpen. Lars, amen. Det var någonting som du sa tidigare, Thomas, som jag blev intresserad av. Det lät i alla fall som du sa så här, att i mainstream media så finns det vissa saker som då möjligen är sanna och korrekta. Men om vi berättar dem för folk, och du nämnde lågutbildade, då skulle de kunna ge sig på och göra saker som inte vill. Vill du utveckla detta ytterligare? För du sa faktiskt någonting som lät som det. Nej, men då missförstod mig. Så tyckte jag mig... Ja, då uttryckte jag mig nog oklart i så fall, utan vad jag sa var att de, så att säga, den tryckfrihetsförordning och yttrandefrihetsgrundlag som vi har, de pressetiska reglerna, de så att publicistiska principer som de olika redaktionerna har, och den, så att säga, värdegrund som många journalister, så att säga, representerar, den kan medföra vissa begränsningar när man ska publicera uppgifter, eftersom att vissa uppgifter kan orsaka en onödig publicitetsskada. I det yttersta så kan det handla om obduktionsprotokoll. De är samma, de är korrekta, de kan ha ett visst allmänintresse. Men det är väldigt svårt att veta att publicera dem. Och i den andra änden så kan det finnas uppgifter om individer och deras bakgrund. Det kan vara helt korrekt att en person har en viss religiös åskådning och har en viss etnicitet. Eller är uppfostrad enligt en viss tradition. Men det kanske inte i det här specifika fallet har relevans. Om det har det, säg hedersrelaterat brott. Eller om det är så att man utför ett bestialiskt mord på Ikea direkt efter att man har fått veta att man inte får stanna kvar i landet. Då kan det finnas en motivbild och då är uppgiften relevant och då kommer den att publiceras. Men jag vänder mig mot uppfattningen som ibland sprids att så att säga, publicistiska journalistiska medier utan eftertanke ska publicera allting. Jag tror inte vi vill ha ett samhälle där så allt publiceras. Så det är som skillnaden mellan journalister och andra är att man gör den här journalistiska värderingen av allmänintresse, relevans och en massa andra kriterier. Det var reglerna som hindrade, det var inte ni som tog beslutet. Ja, men jag skulle säga att beslutet är ju det är ett sammanvägt beslut av både lagstiftning, regler och publicistiska principer. Men de syftar ju inte till att mörka, och jag tycker inte heller att det finns något stöd vare sig faktiska publiceringar som man har forskat på så, för att kunna belägga att det förekommer något systematiskt mörkande i de etablerade medierna. Helena Stålnert, ordförande i Institutet för mediestudier. En kort fråga var på Stjärna till Thomas. Tror ni att den här situationen som ni har nu då med den här uppdelningen om vad som är med etablerade medier och alternativa invandringskritiska medier, kommer den att fortsätta eller vad kommer att hända i framtiden? Är det liksom mitt läge som är permanentat nu, eller kommer det här att flyta ihop eller dra sig isär mer? Eller vad händer framöver? Får du börja fram? Ja, hörs jag? Du hörs. Okej. Jag är lite orolig på att någonting annat håller på att ske i samhället nu. Det är att den här pendeln, vi har dragit den väldigt, väldigt högt uppe. Där alla varit rörande överens om att Sverigedemokraterna är de ondaste rasisterna som gått till på skor. Och vi ska öppna gränser hela biten. Att den håller nu på att svänga över åt andra hållet.
Och då är jag lite orolig att vi kan komma i en situation att det börjar bli okej att skriva vad som helst om muslimer eller om invandrare och den biten. För min bild av journalister överlag på Södermalm är att en skock får. Det är okej att prata väldigt illa om en grupp och gör alla det och nästan tävlar och springer över ryggen på varandra. Jag är rädd att det där kan vändas och så kan det, nu börjar vi se mer och mer rapportering etablerade medier förorten, bilbrända och allting. Den här diskussionen, den här pendeln skulle kunna slå över väldigt långt åt andra hållet. Och då kommer jag antagligen fortfarande stå och åka med Matsson, fast då är det väl tvärtom på dig i det läget. Så att det tror jag kan bli. Du står självklart alltid kvar på samma faktabaserade. Det är viktigt att ha positionsgång, ah, ja. Det är mycket roligare. Men det tror jag finns. Ja, Helena Ström. Jag tror nog att vi får acceptera att den nya teknikutvecklingen har gjort det möjligt att ta så att säga, toalettklottret till offentliga rum och att det kommer alltid att finnas målgrupp, kanske är fel ord här, men en grupp människor som är mottagliga för den typen av budskap. Det har alltid funnits människor som trots historisk kunskap och all den information som finns tillgänglig påstår konstiga saker om hemska historiska händelser. Det finns alltid människor som röstar på ytterlighetspartier trots att man rimligen som vuxen människa borde veta bättre och så. Så det är klart att jag tror att det finns en risk att det kommer att vara så. Jag tror inte att de kommer att ha någon stor betydelse i den offentliga debatten. Jag tycker inte att de har idag heller. Jag tycker inte man kan uppfatta den, om man pratar om den här omsvängningen som man redan pratar om i nyhetsvärdering och politisk agenda, den är inte sprungen ur hat- och hotsajter. För om det var så hade den kommit redan 2013 eller när den i USA växte fram, 2012. Utan den är sprungen utifrån politiska realiteter, vad som händer ute i Europa och de samhällsutmaningar som vi står inför. Men du ser, för det där är ju intressant, ser du en förändring i vilka publicistiska beslut som de traditionella medierna, de journalistiska medierna, har fattat sen, inte vet jag, många säger sommaren 2015 att där började det hända saker. Ser du den här förändringen? Nej, inte om du med publicistiska beslut menar pressetiska beslut. Det är inte så att medier i någon sorts större utsträckning idag utmanar så att säga, de pressetiska reglerna, paragraf 10. Däremot är det så att om du med publicistiska beslut menar nyhetsvärdering så är det naturligtvis så. Men den är ju sprungen ut en händelseutveckling ute i Europa. Krisen mellan EU och Turkiet, flyktingströmmarna över Medelhavet, de ökade kostnaderna för flyktingtagande i Sverige, de samhällsutmaningar man har runt om i landet för att erbjuda skolor och bostäder och så. Och så att det är ju självklart så att nyhetsvärderingen påverkas när den här frågan kommer närmare. Kristoffer, vänta in en fråga. Vad är dina iakttagelser av den här omsvängningen när du följer samhällsdebatten egentligen? Det är ju inte något du har studerat här, ska jag säga, innan du säger det. Men din egen bedömning? Ja, nej, det jag kan säga är att de jag pratat med har ju noterat att det har hänt något. Och de pratar väldigt gärna om detta och så. Då tolkar ju det som en bekräftelse på att de har företett ett perspektiv som har varit marginaliserat. Därför att om det har skett en förändring från ett läge till ett annat, då måste det ha varit på ett visst sätt först och sen blivit på ett annat sätt. Så att, men jag har inte gjort, Jesper Strömberg har ju gjort en kartläggning av, som vi kommer att presentera senare, där man faktiskt kan se att det har skett en väldigt kraftig förändring i på ledarsidan. Ja, men precis. Så den kommer vi att prata om på torsdag. Du får kommentera det på. Om man har uppfattningen att vi har tyckt en viss sak och vi har spridit den uppfattningen hela tiden och nu helt plötsligt så blir det så och då har vi påverkat det. Det är som att skriva 13 kryss på en stryktipsrad och sen så lätt var det så inträffar den osannolikheten att det blir 13 oavgjorda matcher och det hände man att det alltid varit så egentligen. Den där klockan som beroende på om den är digital eller analog går rätt två gånger om, ja. Rätt en gång om dygnet. Presentera dig gärna och ställa dig på. Ja, Anna heter jag. Jag jobbar på den gröna liberala tankesmedjan Progress, skriven särskilt på migrationsinfo.se. Tack! Jag är lite nyfiken av en fråga till forskaren på scenen. Jag har talat med en del, eller vi kanske inte... Nej, men även till Johan vill jag bara säga det. Två forskare här nu. Precis. Du lurade inte upp Johan på scenen. Min fråga gäller bara om ni har upplevt misstänksamhet mot forskningen. För det är min uppfattning att ganska många forskare upplever. Man är misstänksam mot, nu säger jag man som är någon generell, liksom, kroppar jag ihop. Men misstänksam mot, mot SCB, statistik och forskning.
En del forskare lyfter man ju fram och litar på, men andra gör man inte. Så jag tänker så här, när vi talar om pressetiska regler och principer tror man på det. Men min upplevelse är att man ibland inte tror på liksom, vetenskap. Kristoffer, sen Johan. Alltså precis, som man är misstänksam mot journalister och har en slags tro att de medvetet förbryder saker och så vidare, så ser man ju ofta, det var den attityden jag mött av flera i alla fall, på forskare som en del av ett etablissemang i samhället som har slått sig ihop med politiker och journalister och som också för, liksom, för ut samma bild och egentligen inte bedriver riktig forskning utan tar fram resultat som bekräftar en redan etablerad sanning på något sätt. Så det är en attityd som jag har fått hantera och har fått vara ganska noga med att just tala om att jag vill faktiskt förstå, jag vill vara förutsättningslös. Mitt syfte med den här studien är faktiskt att lyfta fram hur du tänker. Det var många nej, ja. Man har ju frågat då, bland dem du frågade. Alltså vissa la ut mejlet jag skickade på sina bloggar och sen så stod det en massa elaka saker där efter. Andra svarade inte alls, andra svarade rakt av, för det pratar inte med alls. Så att jag har ju fått en del. Johan, det är en kommentar som man frågade. Ja, vad gäller liksom direkta kontakter så har ju inte det varit aktuellt för oss, så vi har inte haft det problemet. Men vad gäller skepsisen till forskning så kan jag ju säga att jag tänkte mig för ett antal gånger innan jag klickade på det här projektet. På samma sätt som journalister kan känna sig utsatta så är det inte självklart att man vill jobba med projekt där man granskar vissa typer av sajter och hur det förekommer med dem. Lite annan fråga, men jag ville faktiskt komma med den kommentaren. Mm. Är det något du har upplevt sen också, eller har det varit lugnt? Än så länge. Nej, precis. Det är ju nu vi går ut i offentligheten. Nej, men jag kan inte låta bli att notera att när Fokus, då, tidskriften Fokus, strax då den funktionen där bakom. När Fokus spräckte vårt embargo i fredags, en text som refererade den här boken, så kom en artikel på Pixlat. Och den bekräftar ju de kommentarer och delvis en del formuleringar i själva grundtexten där, så bekräftar ju den skepsis som finns mot medieforskare att sådana här kostliga formuleringar om att ja, det är klart att de är hyrda för att ge den bilden. Torbjörn von Krook, som tidigare hade mitt jobb med mycket annat medieforskning. Just det. Jag brukar lyssna på podden Mattsson Helin med stort utbyte. Där hade ni ett samtal förra sommaren efter mordet på Lisa Holm, där det hade spridits uppgifter om att journalister hade uppträtt olämpligt i trädgården till Lisa Holms föräldrar, vilket var fel, men vilket utlyste en enorm flod av kritik och mediemisstro, och ni diskuterade detta i flera poddar ingående och var oroliga, och ni pratade om behovet av en folkbildningskampanj, en upplysningskampanj. Ja, hur kan detta ske? Hur kan folk misstro det vi gör som vi känner till, som är så belagt och så vidare? Men frågan är, en sådan här folkbildningskampanj, om den nu skulle vara önskad, vem ska stå för den? Om kan den som själv så att säga är ifrågasatt utföra den, eller måste någon annan göra den? Och hur ska den göras? Och ett exempel på ett sånt här inslag är ju viralgranskaren i Metro, som försöker granska myter och krossa myter. Nu vet jag inte om någon har undersökt dess effekt, men kan man tänka sig någonting sånt fast i en annan skala eller en annan avsändare? Det skulle också vara roligt att höra vad ni andra i podiet ser på den här behov eller möjlighet. Ska du börja, Thomas? Ja. Du tar den mix som låter mest. Mm. Ja, men den debatten som var efter Lisa Holm-mordet, den var ju delvis sprungen då ur, så att säga, påhejade påhitt, om vi säger så, från de här hat- och hot-sajterna som bidrog till att eskalera den. Men jag tror den folkbildningskampanjen som du kallar för, använder det ordet? Nervös. Jag tror så här, i grunden det här måste ju handla, det här kommer ju inte, det här kan ju, det här är ju inte ett uppdrag
som enbart kan falla på så att säga utgivarna, Svenska Journalistförbundet, tidningsutgivarna, kulturministern, alltså ett antal seriösa så att säga, institutioner snarast, utan det här i grunden handlar det här om att varje förälder som sätter en mobiltelefon eller iPad i handen på sitt barn måste varna för vad som finns på nätet, och att man måste när man gör sitt första skolarbete idka källkritik mot lärare och vuxna människor som så att säga kommer i kontakt med ungdomar som söker information på nätet, måste liksom få, man måste få dem att ungdomarna att förstå att allt som står där ute är inte så att säga korrekt. Det är jättecharmigt när barn sitter och kollar på Minecraft-filmer och sånt, men det går ganska snabbt på YouTube och på nätet att hitta annat också. Där tror jag att det börjar helt enkelt, källkritik. Ja, jag håller med om källkritiken. Jag vill minnas att Metros viralgranskare gick ut ganska stort och påstod, om jag inte minns helt galet, att det var en myt att TGV var hygieniserat. Jag vet inte om folk kommer ihåg det. Det var en sån här artikel som gick ut att det var bara främlingsfientligt tal. Idag håller väl alla med om att organiserat, så det även då hade det funnits grund för källkritik. Och jag tror inte alla håller med om att det är organiserat. Aha, okay. Då tar vi något till innan vi är där då. Men jag tror att när man pratar om källkritik så har det blivit väldigt mycket att okej, okay, de här sajterna är okej okay att läsa, och de får man inte läsa, och det är själva källkritiken. Jag tror man behöver ta ett samtal om att gå till botten, vad är källan, vem har man talat med, vilken uppgift bygger man ett påstående på, att man får igång det tänket istället. Så att det inte bara blir det här att ja, men vissa sajter här är lite finare än andra, och de ska man lyssna på, de människorna som skriver där, de är smuts och hemska och sådär. Kristoffer, har du några synpunkter kring den fråga som Tobbe ställer? Nej, vi har inte med källkritik, det är det jag lär mig om. Jag så kritisk mot allt. Men alltså det vi hör här, det är ju otroligt allvarligt att det här har ett samhällsproblem, det är väl alla överens om. Och så kan vi forska på det. Och vi vill ha vetenskap. Och de som ska forska rygga inför beslutet att våga genomföra den här forskningen. Alltså då har vi liksom, det är liksom bortom den här liksom rätt yviga retoriken som finns. Det är ju otroligt allvarligt. För att i alla debatter sen så båda sidor, om vi får kalla det för det, söker ju stöd i fakta och uppfattning och forskning. Och om i en situation där till och med de som ska forska inte vågar söka liksom uppgifter om hat och hot, det är klart att det är otroligt allvarligt. Absolut. Jan Sjönesson. Jag heter Jan Sjönesson och skriver på Pixlab och Nya Tider. Sommaren 2015 åkte jag och Roger Sahlström upp till Bergslagen för att titta på en sommarstuga som vi fick höra hade ockuperats av en grupp romska bulgarer. Och det blev ett reportage från jag, NBA Pixlab och Roger i Nya Tider. Några månader senare så åkte Janne Josefsson dit på Uppdrag granskning, SVT:s profilprogram, och gjorde samma reportage. Han använde våra kontakter. Roger gick runt med honom bland stugorna och talade om för Josefsson vem man skulle tala med och vem man inte skulle tala med, och fick alla kontakter. Det blev ett rätt uppmärksammat inslag i Uppdrag granskning. Vi nämndes inte i eftertexterna, vi fick ingen cred. Men hela reportaget byggde bara på våra kontakter. Var det rimligt av Josefsson att utesluta att Sjönesson och Sahlström hade gett honom hela repet? Man kan ju skicka med, jag vet inte vem du ställer frågan till, men jag kan... Man kan ju mejla till på granskning istället för att vi ska svara på det. Det är en fråga för Uppdrag granskning. Man kan också ställa frågan, vad är rimligt av Uppdrag granskning att använda, det är ju Roger som fixar det, som man skulle kalla det där utan. Vad säger du, Thomas Mattsson? Alltså, jag har stort förtroende för Sveriges Television och Uppdrag granskning. Jag har ingen aning om omständigheterna här. Nej, jag vet inte heller om det här stämmer, det vill jag bara säga. Jag hörde det för första gången. Men jag tror, jag ifrågasätter det inte, men jag vill bara märka det. Men vad det sätter fingret på, det är ju att journalistik handlar om att inhämta information. Och den kan komma från så att säga, ibland från kriminella grupperingar, från politiskt ljusskygga rörelser och från vem som helst egentligen. Den kan också komma från avpixlar. Och sen kan man undersöka den informationen, och det är väl det som Sveriges Television har gjort i det här fallet. Men det betyder ju inte att man ger kriminella eller avpixlat ett utrymme på den mediala arenan bara därför. Det låter som att Sveriges Television i det här tillfället
har använt sig av de kunskaper som individer hade för att själva söka bekräftelse. Och det är väl ett fullt normalt journalistiskt arbete. I researchfasen så söker man information där den finns och sen verifierar man. Ja, precis. Jag tror man ska ha lite en annan hållning. Jag tror man ska vara själv och vara som att credda folk som har gjort ett journalistiskt arbete. Och det gäller absolut inte bara människor som mig. Jag vet en kille som heter Henrik Johansson driver den här sajten Inte rasist men, om ni känner säkert många av er till. Han har precis samma bekymmer. TT har tagit nyheter från honom utan att credda. Han har varit med om även andra tidningar. Och även jag har varit med i samma diskussion. Jag avslöjade det här med att Åsa Romsson hade kört båten med fel sorts diesel. Så de åker efter reglerna. Och då tar Expressen och gör en exakt likadan artikel. Ring och pratar med samma person jag har pratat med på Skatteverket. Titti Kempalto hette hon för övrigt, satt i Ludvika. Och bygger på samma uppgift utan att nämna var man har tagit nyheten ifrån. Jag tror att ska man ha en trovärdighet längre så är det bättre att tala om vem som var det kommer från helt enkelt. Och så här kan man nog anföra både källkritik och en aversion sen. Jag tror att vi behöver gå in på det. Du får kommentera det särskilda fallet eller inte, men generellt om jag ställer frågan, är Expressen då, för det är där du bestämmer, snål med att kräva sajter av denna slag, vare sig de då finns på den antirasistiska sidan eller så? Vi har ju fått berömt att vi anses vara mest generösa, det är ju flera branschmedier skrivet och flera företrädare för andra medier, att vi anses väldigt generösa som vi kräver, men det är nog säkert så, för att återknyta till Sveriges Televisionfrågan, att det är klart att det finns en återhållsamhet hos etablerade medier i att så att säga citera, credda uppgifter från hat- och hotsajter eftersom att de sajterna så ofta är behäftade med felaktigheter och personliga påhopp och så. Och det tror jag, det måste ju hat- och hotsajterna ställa sig själva frågan, vad är det som gör att inte Avpixlat creddas när Alexos tidning creddas? Det måste ju bero på någonting. Ja, jag kan bara inflika. Till exempel tidningen Aftonbladet har kreddat oss många gånger. Det har aldrig varit några som helst bekymmer. Det är en jättebra relation med dem och på alla sätt och vis. Utan den enda tidningen i Sverige som egentligen haft det här bråket med det är just Expressen. Så det är något som studien också visar. Just Expressen är väl den som kanske mest av alla använder det här hatsajt eller det här begreppet. Så det är alla andra som har det kommer att väldigt... Då ska jag spela in dig Johan. Vilka skillnader såg ni mellan de undersökta tidningarna där? Har du det i huvudet? Ja, absolut. Det var ju väldigt stora skillnader. Där, som jag nämnde, så är liksom, de extrema polerna är Svenska Dagbladet och Expressen. Och så är det spektrum däremellan. Det var frekvensen då. Hur mycket man ska, men även vilka benämningar man väljer. Hur man beskriver och teman och liknande. Samtidigt så kan man då säga att Expressen gör ju hårda kritiska granskningar. Svenska Dagbladet gör inte det. En intressant fråga är att ställa sig, vilken av de här valen har bidragit till att de har blivit kända? Det är någonting att fundera på, tycker jag. Just det, du refererar liksom till detta att när man hårdgranskar något så är plötsligt den man ger också reklam, ja, eller hur man ska säga. Om man nu skulle ha avsikten att liksom trycka ner uppmärksamheten. Ja. Och också genom att man ofta berättar till exempel att någon skriver på Avpixlat. Man ger dem uppmärksamhet och använder Avpixlat samtidigt med rött skynke. Jag skulle vara mer intresserad av att läsa om vad det man har skrivit. Och personligen skulle jag gärna se att man kanske inte gör jättemycket reklam på den här sajten. Det är din normativa personliga uppfattning. Min personliga uppfattning. Ja. Thomas, finns det en paradox här? Samtidigt som ni hårdgranskar sprider ni också kunskapen om vad som finns på dessa sajter till vissa som är intresserade. Absolut är det så. Det är klart att om man synliggör ett problem så gör man ju också mer känt. Men jag vänder mig, alltså jag beskriver ju, jag uppfattar inte det som reklam när jag granskar de här sajterna. Men jag tror också att om man skulle avstå från att berätta om alla de här 30-40 sverigedemokratiska politiker som till och med SD har sparkat ut efter våra avslöjanden.
Så det är klart att om man inte skulle berätta om det för att man känner att men då gör vi det här mera känt, då skulle vi också avstå ganska IS-terrorister och den typen av, men det gör vi inte heller. Vi berättar ju om hur de rekryterar och hur de åker dit också. Och vi har ju idag, kan ni gå in på Express.se, nya avslöjanden om järnrörsskandalen och SD försökte tjäna pengar på den. Så det är klart att det här pågår hela tiden. Fler frågor? Johan vill säga några ord. Jag vill gärna se de granskningarna. Jag tänker mer på formerna för granskningen. Och att ha en medvetenhet om problematiken. Att man hjälper till att också lyfta sig. Mm. Anna, ni ser rätt. Jaha, förlåt. Ni satt i linje där så det var svårt att se. Det fick jag dig också. Mattias Andersson, frilansjournalist, min främsta uppdragsgivare Kia Tire. Jag tänkte där du tog upp med Lisa Holm. Just de här artiklarna som gjordes där Expressen fick chavotera, man ska säga. För det första som kanske bör framkomma även i det här sammanhanget är att det var polisen som gick ut med uppgiften om att det var Expresser i familjen. Nej, det var inte så att det var Expressen. Nej, ursäkta, att det var journalister, ursäkta. Sen dök när det påståendet upp om på en blogg om att det var Expressen som hade trakasserat på någon närstående, någon kompis. Jag skrev den artikeln i flera tider och då fick ju faktiskt Mattias Lundell, din kollega på Expressen eller någon av dina, kommentera och bemöta uppgifterna i artikeln på flera tider. Och det är de två artiklar som flera tider skrev om det överhuvudtaget. Och då vill jag också inflika där att det där är ju faktiskt mer än vad Expressen någonsin gör när Expressen granskar Fria Tider. Det här med att lämna utrymme för bemötande, det är ju ingenting ni särskilt kan rösta med, så att säga. Där bristen är rätt rejält i de pressetiska regler som finns. Kommentarer till denna kommentar, Jonas? Alla våra granskningar av hatsajterna har anmälts till pressombudsmannen, justitiekanslern, polisen, datainspektionen faktiskt, och så vidare. Och alla prövningar har visat att det inte finns skäl att rikta kallet. Din fråga? Bara en kort fråga nu när vi då pratar om att nyansera bilden av sajterna. Och, förlåt, vad var ditt namn? Det är Bang. Du sa i början att jag drivs bara av klick. Skulle du kunna utveckla det? Är det din främsta drivkraft för att jobba med de här frågorna? Ja, många tror ju så här att jag är någon som springer SD-ärenden eller något annat sådär. Jag kan inte bry mig mindre om det riksdagspartiet. Det är nog många som känner mig som kan inte. Men samtidigt har du ett förflutet i Sverigedemokraternas ungdomsförbund som vi kanske måste... Precis. Jag började i Moderata ungdomsförbundet och med SD ett tag en gång. Struntade helt politik. Jag tyckte journalistik var roligt. Läste på jättemycket om sådana saker. Och där kan jag också lyfta fram några förebilder faktiskt. Det är just David Bas och hans granskningar från SD. Jag har sett hur han jobbar och tycker han gör ett väldigt bra jobb. Även Niklas Svensson på Expressen är väldigt duktig. Och överlag så kan jag väl säga att jag har tagit mycket intryck till exempel när man, det här med Mona Sahlin. Det var klockren kvällstidningsjournalistik. Så nu när jag stått här och attackerar Mattsson, visst är det lite kul, men det är inte bara så att jag är negativ. Det finns mycket de gör som jag tycker är riktigt bra. Och det är lite den biten jag också tittar på i min drivkraft. Jag tycker det är kul att driva en nyhet. Alltså vi skriver väldigt många olika saker. Långt ifrån bara om liksom invandring. Jag skulle säga att det lite mindre. Det är mycket nöjesjournalistik och sådana här saker. Just för att det är roligt liksom, att läsa av den här biten. Okej. Där hade vi en fråga. Du är blå kofta. Presentera dig gärna. Tack. Ulla von Lotto heter jag och jobbar som medieanalytiker på Retriever. Jag har en fråga till dig Johan om din studie. Eller egentligen två delar. Kom upp hit Johan. Jo, jag funderar på, ni hade valt, var det 12 månader från 3 år slumpmässigt med 2 extra månader. Och de extra månaderna hade ni valt utifrån att Expressen gjorde väldigt stora granskningar, ja. Förstår jag rätt? Är det så att studiens statistik då därmed visar en överrepresentativitet för Expressen i diagram och tabeller eftersom de... Ja, ni ger dem större utrymme. Nej, utan vi har analyserat de respektive perioderna för sig. Okej. Okay. Så det tar vi till hans utrymme. Ja, men vad bra. Kollade du någonting på hur återrapporteringen såg ut mellan er? När jag tänker att ja, men det är mycket möjligt att ja, men SVD, svenskan skrev lite, det kanske var
att de bara återrapporterar andras granskningar, eller så tittar ni på hur mycket det var egna granskningar? Vi har inte gått in och analyserat. Jag har en bild av hur det ser ut, för att jag har jobbat ganska mycket med materialet. Och under granskningsperioden blir det såklart ett visst internt refererande, men det är inte så att Svenska Dagbladets pott, om man säger, bara består av att man uppmärksammar handelsbolagens journalistik. Så, rätt länge. Är det ytterligare frågor? När ska vi börja dra oss mot avslutet? Johanna Lokebratt också från Retriever. Har du en fråga? Tack. Jag är också pressansvarig på Retriever och ni pratade tidigare om det här kring hot. Det finns en att man får tänka 3-4 gånger till innan man gör en dels forskning, men också det har vi märkt från vårt håll också att när vi gör mätningar partier som är knutna till partier så får jag framförallt ha ganska mycket hot vilket nu lever ett tag på mobiltelefoner. Så det är inte bara i forskarvärlden utan det är vi som lyfter i andra sammanhang också. Men det jag tänkte fråga om, finns det någon forskning, Kristoffer, kanske kring hur många det är som enbart vänder sig till de här sajterna? För det pratas nu så 2-3 senaste år mycket kring att de här sajterna har fått mycket uppmärksamhet, det är demokratiproblem att man bara söker information på en avgränsad plattform, hur många är de här läsarna? Ja, det är jättesvårt att svara på det och det är en brist i forskningen. Det skulle det är det som alla vill få reda på, hur stora är de här sajterna, hur mycket trafik de har. I vilken utsträckning är det en utmaning för de gamla medierna och så vidare. Jag vill inte uttala mig då, för jag har inte tillräckligt bra siffror. Jag har lite stickprov och grejer, men ingenting som kan användas egentligen för att dra några slutsatser i världsläget. Men det är någonting som jag kommer att återkomma till. Ja, publikforskningen brister väl i att man inte särskilt undersöker dessa sajter. Ja, du vet ju, strax Johan, men Shang, du vet ju trafiksiffror från din egen, men de, ja. Ja, ja. Har du något, du vet där, ja. Jag kan väl säga, kort, ganska bra estimat generellt är mellan 1,5-2 miljoner människor som minst en gång i veckan besöker någon av de här sajterna. Och det bygger på mätverktyget Google Analytics. Men där ser man bara en sin egen, så att säga. Ja, jag har lite info på i alla fall en annan sajt. Mm. Och slår jag ihop det med min egen, vi använder den här benämningen, alltså, så då når vi upp där. Ja, det är en siffra som vi inte kan riktigt kvalitetskontrollera på. Nej, det är en tumme, men över en miljon pratar vi med veckan. Unika, som i alla fall vid ett tillfälle i veckan. Thomas, är det mycket jämfört med mainstream-medier, om vi ska använda det begreppet? Nej, men jag tror att man ska vara försiktig med bruttosiffror och Google Analytics kanske också. Men det är klart att det finns en väsentlig publik här. Det kan vi ju se allihopa. Att i sociala medier så ser vi ju att människor delar hat och hotsajter i en utsträckning som man inte gjorde tidigare. Och så att det är uppenbart så att de här aktörerna har fått ett större genomslag. Och de kommer, och det är säkert som våra forskare säger här, att ju mer uppmärksamhet desto mer genererar det enligt samma logik som den här diskussionen vi har här idag, som säkert kommer att refereras på några hat- och hot-sajter. Absolut. Kommer att generera nya hot och hat mot några av oss som står här. Det är liksom samma rundgång det här. Först Johan, sen viftade Shang på. Mm. Jag kan bara återkomma till det här. En del av frågan var väl hur många som har det här som sin huvudsakliga eller enda. Vi hänvisar ju bland annat till en medieförtroendemätning som visar att, om jag minns rätt, jag har inte siffrorna helt i huvudet, men där har det väl någonting som är 3-4% som har stort eller mycket stort förtroende för den här, i det fallet bara avpixlat. Det var den DNs mätningen? Ja. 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 Och det finns ju en del sådana mätningar av förtroende för medier som använder en sån mätning om hur stort förtroendet är för. Det är en ganska skruvad fråga, hur man ska säga. Alltså, den söker de som inte känner förtroende för bilden och
invandring, om jag minns rätt, i svenska medier. Det finns en ganska lång serie på det. Misstron sjunker enligt denna, men är på en hög nivå, tror jag. Marie Lemke som ställer den här frågan brukar beskriva. Samtidigt så finns det inget att mäta denna fråga mot. Förtroendet för mediernas bild av skattepolitiken är inte undersökt. Förtroendet för mediernas bild av trafikpolitiken är inte undersökt. Förstår ni? Det är en sån här nivåskatt. Det finns ju alltså, högt misstroende i publiken mot vissa medier. Det vet vi från andra såna här de här förtroendebarometrarna som publiceras löpande. Så vi vet inte riktigt vad den här frågan, siffran är värd. Jag kan väl passa på då att säga att vi tänker, Institut för mediestudier tänker tillsammans med SOM-institutet mäta den frågan. Alltså förtroende för rapporteringen uppdelat på politikområden i nästa års SOM-mätning. Det ska bli väldigt spännande att se hur det här rör sig över olika områden. Inte alls bara av det här skälet, alltså inte bara för att den, vad det gäller migrationen utan även andra områden. Det tror jag kommer kunna ge väldigt mycket kunskap, särskilt framöver om man kommer se det. Är det lika intressant om NATO-frågan eller vad? Absolut, precis. Och vi kommer nog inte vara så specifika, men säkerhetspolitiken då, till exempel skulle kunna vara ett sånt område. Kort fråga, Jan Kunnesson. Kort sakuppgift. 2010 mätte Europabarometern mitt europeiska medborgarnas förtroende för medierapportering i invandringsfrågan. Då hade 40% av i snittet i EU misstro mot rapportering om invandring, medan i Sverige var den siffran 60% 2010. Europabarometern 2010. Det finns en del sådana siffror. Tack. På väg att avsluta här. Vill du säga någonting kort, Frank? Jag tänkte bara... Mats och målar upp en väldigt, väldigt mörk svart bild, använder hela tiden där hat och hot-sajter, det ska liksom nötas in. Men ett litet tips då, om man tycker det är ett jätteproblem med människor som mig, så kan man fundera så här också. Jag säger inte att alla är så här, de flesta på de här sajterna som har nämnts, de vill ju bara prångla ut sin världsbild. Men jag kan för egen del säga, jag vet också andra som drivs, liksom, genuint, det är kul att vara journalist, det är kul att avslöja, det är kul att rapportera om saker. Då kan man också som kvällstidning hjälpa, jag kommer med tips och en dialog, det har Aftonbladet med oss många gånger. Funkat jättebra. Okej, din säljpitch därmed avslutat. God entreprenör som tar chansen. Jag tror vi lämnar det ändå där. Tusen tack Thomas Mattsson för att du var här. Tusen tack Jean Frick, Johan Hammarlund, Kristoffer Walt. Vi kommer att ha ett seminarium till kring den bok som ligger på era stolar här på torsdag klockan, nu har vi ändrat här, 16, tack Maria. Klockan 16. Den gången samarbetar vi med Svenskt Näringsliv, så det är deras namn av det. Just man. Maria@mediestudier, eller om ni går in på sajten mediestudier.se, så kan ni anmäla er om ni vill gå dit. Det är då två bitar till i den här boken som där presenteras. Dels en studie av hur ledarsidorna har behandlat den här frågan om migration och integration över tid. Dels 8 essäer som tar sig an den hett omdebatterade frågan om hur bra journalistiken om migration har varit det senaste decenniet. Har det mörkats eller inte? Det är inte lätt att lägga ut ett forskningsuppdrag, berätta om det har mörkats och komma med ett ja eller ett nej. Men frågan har det debatterats mycket och vi har försökt samla ihop och få alla argumenten på bordet, så finns de 8 essäer i den boken, de presenteras och diskuteras på torsdag. Tusen tack för att ni har lyssnat och frågat. Tack panelen igen.